Är det du som har vardagsexpertis? Frida Grundell, äldresamordnare, berättar. De flesta människor jag träffar beklarar sig själva. Men det är inte alltid så lätt att balansera på en palm när man nästan är blind. Det känns fint för mig när jag hjälper människor att få saker på plats. Kanske en julstjärna som har hängt på samma ställe i 50 år. Att jag gör skillnad i folks liv är en av flera saker som gör mig stolt över att jobba med fixartjänst. Nu behöver vi fler människokännare. Utbilda dig till äldresamordnare, goteborg.se/levla. Du är Göteborg.